Nu ser du att nu ser du inte spela. Nu spelar vi. Jörgen, är de klara där inne? Ja, de kommer också detta. Va? Det kommer bra. Ja, ja. Klart med. Ja, kan du få hålla så. Kan du själv styra istället? Oj, vad många var. Många väl. Ja. Vem är det Jonna har idag? Det är Butterfly. Ja, det är den jag ska ha. Ja, vad trevligt. Kul. Ja. Tror du hade bort för salt inte fan på andra? Nej, jag var på lite med datorn här inne så skulle de ha hjälp att hålla kalin och... Nej, de ska göra här nu. Ska ni bara spela upp det eller? Jag ska spela upp det. Okej. Ja, det är kul. Jag ska göra det med våra också så småningom. Ja. Bra längd. Vem är det Susanne? Van Lent. Okej. Det är stora det. Har ni någon kopp så kan jag, om ni har. Ja, men han är väldigt jobbig. Vem? Fantin? Ja. Så? Du får inte röra han med benen. Okej. Vem har Holland? Det är Shakira. Har varit där vill inte. Ja. Julia och Pascal, va? Är det inte Pascal? Nej, det är hennes egen. Va? Det är hennes egen. Det är Pascal. Nej, det är Pascal. Jag skulle precis säga hennes egen häst är ju halt. Ja, just det. Det är där. Vänta, Annika, vad hon tittar på. Man får inte använda stånklarna på Van Lent. Alltså för att den sticker direkt. Han är jättetjock. Van Lent, det nya. Alltså, vem har den nu? Ja? Det är hon. Helene. Han har honom. Han är jättekänslig. Han är svårriden på det sättet. Han är jättefrån annars. Ja, det var säkert. Där var det snyggt gjort. Rulletin eller? Ja. Ja. Jag har fått med mamma nu. Vad menar han? Jaha. Ja, det är en fröken hemsida, ja. Ja. Får vi se om jag hinner med det. Ja, ja. Vad sa du, Jonna? Ja, det ser bra ut hittills. Det ser bra ut än så länge. Ja. Fixar du nu? Ja. Vi har det på jobbet. Så ska jag kolla lite hur det funkar. Vad ska de nu ha? Ska de bytas? Eller? Ja, de ska hoppa det först. Kryssa. Nu Travolta kommer nu höja tävgaloppen. Till och med jag såg det. Så
det. Till och med jag så det fel galopp. Det är bra. Jörgen, om du håller med. Ja. Jaha. Du, det var fel galopp där. Vad hade för något? Betyder... Ja, så det var det. Kom igen Anna. Nu ska han snacka. Vad sa du? Korsgalopp? Vad betyder det? Vad betyder det? Korsgalopp? Det är vänster fram och höger bak. Okej. Du kan stå upp på bänken så det är lättare för dig. Ja, det borde man göra det. Ett, två, tre, fyra, fem. Ja, tack. Ja. Jag har inte pratat med dig. Jag får ringa. Ja, det vill man. Hon hade snubbat som då i killen. Nej. Jag har fått en spika till. Möjligt kan jag tycka. Ja. Möjligt som en bekämpning. Ja. Ja, det är maximalt. Ja, ja. Men det gör de ingenting med utan det är mest roligt som gör det. Vidare. Ja. Ja, det blir så här till det vita. Vita avstånd. Så det bra. Du har pratat? Det var jättefint nu, Jonna. Ja, det känns jättebra. Kom lite nära lite i kosten så kan man se vad lite nära. Jag kanske får att se för den här kusken i passagen och jag bara känner att hitta mycket rätt. Nej.
Jo, men jag tror inte att de blåa bakom är ju höjd med hans hand. Det är inte... Den är högre än de gröna här. Oj, kan man se här? Okej, det var det bra på dina på i alla fall. Ja. Även om det kom lite dåligt. Okej, bara kommer på ett gånger så vi får lite flyt där. Kom igen sen, Jonna. Ja, var in på lite. Följ med dem lite mer, det blir lite rak i nu. Det blir lite rak. Lägg tillbaka, med lite till. Riktigt, så ja. Okej, du blir lite så sittande emellan. Okej. Kan komma lite mer på. Nu kan vi höja värdet på. Oj, perfekt in där. Bra. Så räknar vi ner två. Ja. Där, de tar jättefint där. Det räcker om du inte vill hoppa den högre. Okej, då är det lite tidigt där. Kom en gång till då sen. Så är det. Ja, gör det. Ja, det var bättre. Okej. Susanne, en gång till. Direkt nu. Andra veckor som ska vara. Och nu är han borta. Det kommer lite slatt i svängen. Lite slatt i galoppen. Så. Ja, kom en gång till. Ja, bra galoppen. Okej, den följer med ganska bra och så. Men han är lite kanske tröttare i bommarna.
Kan komma en gång till och så du vill där. Du vänder lite tidigt. Ja. Det är jobbigt. Det är perfekt nu. Om det är inte nära inte, men han är så fin i garderoben. Ja, men jag kommer på tanken öppnar. Ja, det var bygga av.